på en av vägen så färd från kom upp 8-2 alltid stöva ner och vi röjnar kämpa och innan dörr och kommer nog så tapp men vi klarar om att komma förbi och för vi kommer nå tapp så gör vi fejler eller får ut utrustningar och så det här från. Jag brukar en öliga orske för att komma upp på ett mål. Jag hade ju en 2 mot stövon. Kommer det gå lycka på ett mål av Moni. Vill du säga att det är ganska att det blir orsöken till pejlen och hända orskan tycker jag brukt. Ja, alltså man brukar nägga orsk för att komma åter men ösen till att alltså jag vi var väl vi tar vi var men så gör vi så borta fejler vi bränna och missa bollen i uppspelen och ettla vet få utrustningar. Få borta utrustningar. Ja. Så färd det från natt. Här var det nog en heltjur och tar avslutningen och här som tycker kanske halta jag inte ur täckra och Malmaren så att det kan kanske inte han goda dagen han så ofta har haft. Nej. Jag alltid alltså man kan se att det var känt att vinna det där tar det bättre bäja Malmans posten och snö ute alltså. Så det var ju där heltjur. Jag allt har det bättre än vi det är det. Men i landskapen här ligger det går klart 8. Här färdig ett sekund. Ja, alltså i löten så ser man bara där rinka att nu har vi tapp så men självande för detta och här lite då lever för igen så självande här du lovar här vill det bollar så öppna. Ja nu måste jag kanske säga man detta kommer ju svårt för känt alltid att leverera sån insats. Jo. Så här står det vinna på porren. Jag ser att det var favoriten här. Tar rollen på så och får inte att det var favoriten här. Så vi visste gott att vi kunde vinna där. Så att man kunde ut alltså blå någon nej tar halva vaken nu. Men alltså vi det hade kallt Atlantisten. Då tog någon på en vägen och så körde det bara en väg. Här var han framför också. Så var det ju han hade ish. Nej, tycker lätt lötingen 8 på en vägen och här var det ju. På en vägen här var vi. Då men så det jag topp nu en disten. Så vi spelade dista så. Här var det kostnaden till att vara favoriter men tycker spelade som favoriter det. Vi spelade såna köttner låt mig säga det. Och en från chatten säger, det kan nog inte annars tjäna något mot. Hur så följs det att vinna finalen åter? Nu är det en löta så egentligen vunnit han senast. Jag ska att alla finalerna alltid lyckas att vinna. Så det är akkurat samma som att hinna för den här. Det var bättre. Berätta på om att man kan vänta sig att synda mer i landskapen. Det ska jag svära snägt till, men jag kan se att vi tar en final och kvantis som spelar. Vi måste ta på några steg och hela finalen klarar gott, så jag vet inte vad förvänta. I så fall ser rättliga väl ut att det går. Ja, spelar gott, se vad de har. Jag har följt oss att vara hinnemänna hamna linjen och vinna den här finalen nu. Det är alltid lyckas åt. Steba finalen hon är otrolig. Stämningen som är byggt upp alla stan, det är fjällmiljön och alla stan är fantastiskt. Och spela en Steba final det är det bästa som är. Man säger att Karman och var sera går nu här det. Ja. Här är alltså det släger fel. Jag har spelat Steba finalen det 54. Och det är 2 år sedan jag spelade första för. Det är alltid lyckas åt. Nu Löttigon ser väl ut här i början av dessen och helt faktiskt gången. Hur så vill du lösa dessen i stottan? Vi gör det som vi har avtalat om dessen, sätta tempo upp och lägga tempo gå varje. Vi halta det. Men så tar vi det kommer nog snägt mal fram om en 5 mål i minst rätt. Så slackar vi där och låter den in i dessen åter. Så blir det spännande. Vi sätter tempo upp att det börjar sedan alltså. Och så återslackar vi det och låter den om att den disten. Men så klarar vi att hålla det kallt och spela förnuftigare faktiskt mot rändan. Det blev ju rättligt spännande dist, men du helt ganska att det kunde vara mer trycker sig till det. Alltså, visst det kanske inte är släcka. Ja, så tack till nämnt att se att disten, men jo, så det vill jag gärna hålla. Visst vi hade helt i tempo en uppe som vi gjorde förra året och i början av söndagen Atlantisten Jögnon. Så ser det ut att man är större. Nu ska hitta så efter landskapen till Chinley och så hur det inte öliga trillvande och ojämnt. Gott öliga som det står och mindre gott är det står. Berätta på om att det kan ska föra att ta ordentligt turn nu. Ja, alltså vi har det längt turn nu. Att det är vi inte tälja distans som av modern ena första sätten sen. Det går nämligen mot nästan sista veckan. Ja, och vi har faktiskt vunnit en shadest i räknas. Utan sätten semifinalen mot det ena först. Så
så detta blir bra om en spännande resterande capping. Ja. Alltså allt blir till. Vi trycker starten på det. Nu får vi efter FM hade något. Alltså ta gör vi satsar fullt ut.